välkommen tillbaka. För en liten stund sedan utropades demokraten Raphael Warnock till segrare i senatsvalet i Georgia. Dessutom är det då oerhört jämnt när det kommer till den andra senatsplatsen i den delstaten. Rolf Porseryd förklarar mer om detta om en liten stund. Men först ska vi ta och vända oss till Stefan Borg som befinner sig i Savannah i Georgia där rösträkningen pågår. Men där alltså Warnock nu utropas till segrare, Stefan. Ja, och bara för några minuter sedan så gjorde även de stora amerikanska tv-bolagen det. De har också förklarat honom som segrare. Det är en segermarginal där på 1 procentenhet. Och det betyder att det kommer inte bli någon automatisk omräkning av rösterna, utan det får väl anses som säkert. Och det är historiskt därför att det här är första gången som en afroamerikansk kandidat väljs in i senaten för delstaten Georgia. Och dessutom första gången på över 20 år som en demokrat tar en senatsplats i just Georgia. Men hur står det i rösträkningen vad gäller det andra valet till senaten? Ja, John Ossoff då, som också är demokrat, han leder faktiskt just där nu. Han låg under för en liten stund sedan. Sen var det bara 1200 röster som skilde. Nu är det över 9000 röster till Ossoffs förmån. Och vi kommer inte att ha ett klart resultat förrän kanske vid lunchtid här, det vill säga framåt kvällens svensk tid. Och med all säkerhet så kommer det valresultatet att räknas om eftersom marginalen är bara någon tiondels procent. Så det kommer vi inte få veta under den här närmaste dygnet rent formellt, även om det ser ut som att demokraterna har fått 2 platser i senaten, vilket också då är helt nödvändigt för att Joe Biden ska kunna utöva den presidentmakt som han vill och genomföra olika reformer. Ja, om vi ska gå in lite grann där på betydelsen av det, Stefan. Det här betyder ju då att om det blir 2 demokratiska segrar blir det 50-50 i senaten. Vicepresident Harris har då utslagsrösten. Biden kommer kunna få igenom sin politik. Vad betyder det för de kommande 2 och 4 åren? Ja, de kommande 2 åren. För sen är det ju senatsval igen och då vet vi ju inte. Det är ganska vanligt att efter ett sånt här mellanårsval att man förlorar den majoritet som man kanske har haft. Så Biden har lite bråttom där. Men det här ger honom möjlighet att då kanske jobba på. Han har ett stort klimatprogram. Han vill förändra sjukförsäkringssystemet. Det hade varit omöjligt om inte demokraterna vinner de här båda senatsposterna. För då skulle republikanerna göra sånt motstånd att det inte gick att få igenom det. Så att det här handlar om 9000 röster i delstaten Georgia som är helt avgörande för vilken faktisk makt Joe Biden får som president. Men det här är ju som sagt ett senatsval, men både Biden och Trump har ju kampanjat i Georgia. Har någon av dem kommenterat läget? Ja, nu är de flesta ju fokuserade på vad som kommer att hända i Washington idag, det vill säga med certifierandet av valresultatet där, och där kommer det att bli stökigt. Så Donald Trump framförallt har varit mest aktiv vad gäller den saken och twittrat om att vicepresidenten Pence kan åstadkomma mycket till hans förmån där borta. Han har också twittrat och kommenterat valfusk här i Georgia tidigare, men vi har inte sett några sådana rapporter om några oegentligheter. Det finns några tekniska problem faktiskt. Det är 19 000 röster som måste räknas om manuellt, men för övrigt inga inrapporterade incidenter än. Tack så mycket, Stefan Borg, med oss direkt ifrån Savannah, Georgia. Alltså Georgia där då Warnock är segrare, Rolf. Det är definitivt. För oss. Det gör det. De där 19 000 rösterna som Stefan talar om, det är i ett starkt demokratiskt fäste som med all sannolikhet utökar oss av sin ledning, och till slut blir förmodligen de 17 000 cirka utlandsröster inklusive militärer som också ska räknas senast fredag som kommer att avgöra. Men det man läser och hör nu ifrån demokratiskt håll, det bubblar där, man känner sig segerviss att få det här 2-åriga respiten. Och för att komplettera Stefan lite grann, det första som han kan andas ut, president Biden, blivande president Biden, är att han kan tillsätta alla sina ministrar. Det är oerhört viktigt. Och han kan se till att hela amerikanska folket får $2000 i pandemiersättning, så att säga. Få det på spåret omedelbart. Sen kommer nog säkerligen tillstöta en och annan svårighet längs resans med den här ytterst knappa majoriteten som man har. Mm. Man kan inte nog understryka vikten av detta då för Bidens start som president. Nej, det är det verkligen. Jag tror han är utomordentligt glad och lättad av det här beskedet som ju var lite oväntat och
många kommer att peka finger, också republikaner, kanske mest republikaner, åt Donald Trump som har söndrat inte bara Georgia men på många andra håll också och kanske gjort att många inte har gått och röstat eller inte ens independent röstande har avstått från att rösta på republikanerna. Så att det blir oerhört spännande fortsättning och också se hur presidenten klarar dagen i Washington, hur han ska med att försöka störa tillsättningen av president Biden. Ja, vad tror du om dagen? För vi har hört om demonstrationer, vi har hört om senatorer som kommer att motsätta sig resultatet och annat. Jag tror att det kommer inte påverkas av resultatet i Georgia, utan Ted Cruz leder ju en falang mot valresultatet. Minns ni honom som talade om blivande presidenten Trump som den patologiska lögnaren, den värsta person som finns? Akta er för president Trump vid makten. Nu är han presidentens kanske närmaste anhängare. Han kommer att driva hårt tesen att de ska räkna om, förskjuta, utreda hela valprocessen. Han kommer få nobben, man diskuterar några timmar. Sen kommer ytterligare någon eller några senatorer, oklart hur många det blir, att försinka hela problematiken kanske några timmar, möjligen någon dag eller två dagar. Men i slutändan så kommer presidenten, blivande presidenten Biden att röstas igenom och tillträda den 20 januari. Så du menar det finns ingen reell chans för den här republikanska gruppen att sätta käppar i hjulet? Det finns Nej, de kan bara kortsiktigt sätta käppar i hjulet, men annars i övrigt så finns det ju ingen som jag har läst, hört eller talat med som överhuvudtaget tror att man kan stoppa det här. Det skulle vara om Donald Trump kallade in militären och gör en ren kupp, men det skulle inte militären svara på, det är väl alla överens om. Så att hans sista chans idag kommer inte att lyckas, det tror jag att vi kan slå fast. President Trumps högerhand, vicepresident Mike Pence, har ju en roll i detta. Och det finns ju republikaner då som sätter någon form av hopp till att Pence ska kunna... Alltså, Trump och Pence har lunchat, har vi fått veta. Och där Trump har gått hårt fram med Pence att du måste se till att göra allt du kan för att försöka förändra den här valutgången. Och Pence har svarat att jag kan inte påverka den överhuvudtaget, och de har fått svaret från presidenten, ja, då sätter du en sämre dagar inför framtiden politiskt, men det tror jag att då Pence är beredd att ta. Han har väl kanske tänkt sig att ställa upp i presidentvalet 2024 som en potentiell kandidat åtminstone. Jag tror inte att Donald Trump kommer att lyckas med Mike Pence på något vis, och de kanske skiljs som ovänner de också. Det är en och annan som har klivit ut bakvägen från Vita huset under de här fyra åren, och han kanske blir den sista. Det är också flera som har republikaner som har kritiserat Trump, som har fått sparken eller som har blivit väldigt negativt påverkade av att de har gjort det. Vad tror du händer med de personerna som har varit negativt inställda nu när Trump ser ut att försvinna? Ja, det är lite grann som vi har talat om tidigare. Hur stark överlever trumpismen och vilken roll får Donald Trump? Det vet vi ju inte riktigt än, men jag tror att hans motståndare har flyttat fram positionerna lite grann och att Donald Trump inte kommer ha samma grepp om de här människorna. 140 kongressledamöter som gör som han säger, som nämligen protesterar mot valutgången. Mm. En valutgång som alla valexperter som juridiska instanser slagit fast inte har varit några omfattande valfusk har konstaterat. Ändå gör man detta med i någon slags politisk beräkning att Trump kommer att spela en viktig roll också i framtiden. Och med tanke då på, om vi kommer tillbaka till det som har hänt och ser ut att hända i Georgia, att det då blir två demokratiska senatorer där och att republikanerna förlorar majoriteten i senaten, vad får det för betydelse för trumpismen i framtiden? Ja, definitivt. I Georgia tror jag är ganska säker på att både guvernören som har pekat ut som en som ligger bakom nederlaget enligt Donald Trump, och också Raffensperger som är Secretary of State, alltså valansvarig minister i Georgia, de är ju segrarna. De har ju stått raka i ryggen och sagt att vi har skött det här valet på ett utomordentligt sätt. De har haft större valdeltagande än någon annan gång i ett senatsval. Det gör att, ska vi säga, den gamla skolans republikaner måste rimligen
gå stärkta ur det här inför framtiden. Och det kanske är bra för den amerikanska demokratin. Mm. Fortfarande oerhört spännande, men demokraterna ser alltså ut att ta båda senatsplatserna i Georgia, vilket skulle vara ett historiskt resultat där. Ja, det är det verkligen. Mm. Tack så mycket, Rolf. Tack.